Et prestige, là, c'était perfect. Du kanske inte ens tar det lokalt. Vi tänkte det, men det är sällan man kommer så nära människa som här. Vad sa du? Ja, nu blir det något fina nyårslag här. Ja. Han har siktat in sig. Ja. Ja. Ja, det är nog att man vill leva för fan. Bästa passen i veckan. Ja, det är det. Helt klart. Det är en riktig ADHD-pass där. Ja, för fan. Släpp ut alla bokstäver bara. Ja, för fan. In i en garderob. Ja. Slå. Det tar så jävla långt när man kör på så litet område. Ja, fy fan. Man måste ju hålla igång hela tiden. Det finns ingenstans att fly. Nej, nej för fan. Det går inte. Det verkar ju helt osocialt att slå på varandra. Ja. Ja. Det är nog som du säger. Man kommer varandra lite mer. Ja, man gör ju det. Ja. Okej. Awesome. Ja. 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 Den var ju för ljusa på en ofta så här är ju men rakt som inte blir. Fy fan.